älskar att han rör sig som en jävla snigel. Skojar du? Han slår inte den här jävla krukan på golvet. Finn Balor. Ja, fuck honom. Han är igår någon, han bara, ah fuck det här. Ja, nu kommer han tillbaka också. Fan, det kan inte bestämma sig. Men Finn Balor, han ligger ju fan och kryper seriöst typ 4-5 minuter. Ja. Yeah. Ja. Det kan jag också säga att det är typ coolare på riktigt. För jag såg någon match med honom på NXT. På film kan jag tänka mig att det är häftigt från rätt vinklar. Men då sitter i publiken och ser den här jävla muppen träla runt det. Det är häftigt. Det beror på hur fort skärmarna är. Åh, vad sa du? Det beror på hur stor fan man är, Jordan. Let your opponents do the work for you. You're right, and in a fatal four-way, each second could be your last. The only thing that stands between these competitors and the prize they seek is that ladder. We can't wait to see who gets it done. Regardless, everyone knows all there is to know about The Rock, so let's kick back and watch the legend in action. Kane gets squared off against opponents from all over the world. Jävla alla din fitta. Jävlar, fuckar inte med alla din. Svärd. Svärd? Det är Aladdin. Ska vitta med svärd. Ja, men det var tillåtet i wrestling. Fast jag har ju visat det är ett spel där han viftar med sitt svärd, Henke. Om du vet vad jag menar. Ja. Ja. Hell yeah. Och du vet. Han är snäll mot gamla farbröder och vattnet. Back between the ropes. Då kommer en Quasimodo. Oj. Jag är inte Quasimodo. Kom igen Quasimodo och sparkar alla din i arslet. Ja men du åker lite. Han ser inte för mössan. Jaha, så han inte poppar ännu då, eller? Nej, nej. Han är The Rock. Jag behöver min spinat. Hur fan får vi din jävla spinat? Satan, vad snabb du är! Jävel! Ja, nu kommer jag rulla ut. Hejdå! Ta lite lugnt här. Had trouble finding a counter for Andre's power. Some of the biggest men in this industry have found themselves overpowered by the eighth wonder of the world. Du, pass här, han är bra som fan på klättra. Ja, men jag försöker, alltså, men du rockar ju fan ett försiktigt. För att vara Quasimodo så klättrar han jävligt dåligt. Nej! Jag la upp den förresten här ifall någon vill ha den. Ja. Och där är Henk vad som målet. Fuck you! Fan, sist duppade du? Det gör jag inte, jag bor fucking utomhus. Din dupp är att gå ut i ök och kasta lite sand i armhålorna. Och det är inte effektivt! Really gonna need to create some space for himself. Hej, lät den bara försvann. Nej. Det är Gini, han har min back. Bästa karaktär. Omöjligt att göra också. Ja, de har inget plan. Va? Nej, vad fan heter han? Du tänker på Sultanen. Eller Jafar. Ja, Jafar. Här står Victor.
Alltså Quasi, låt mig vara någon fucking... Sluta mobba mig! Sluta nu! Sluta nu! Nu, kolla upp den här. Satan. Haha, jag tog den sidan. Oh Jesus! Oh shit, Quasi mår ju förbannad. Ah! Min rygg! Din motherfucker! Hej Victor. Hej. Shit. Gillar du bara när de skriker We the people eller? Släpp den. Åh tjena, åh tjena. Åh jag tänkte väl. Och we. Hej. These two guys couldn't be any more evenly matched at this point. And he reversed it. Good move there. Varför är du så kär i mig, Quasi? Gå och lägg dig. För du är en mycket vacker man. Och han uppskattar det. Ja, jag är helt klart hetast av oss i alla fall. Men det är för att... Nej. Titta på The Rock. Kolla hur de där byxorna bara kramar hans häck. Jag har aldrig släpp. Åh shit. No fuck. Åh gud, kom mor och komma. Åh fuck. Nej. No fuck, du fick ett jävla öga. Åh ni jävlar. Dueling ladders. Oh gud. If there are many more of those, don't worry about the outcome of the match. Worry if we get a stretcher out here. Here we go. Let it fall. He's very close to winning this thing, guys. Oh, you gotta be careful. Oh, no. Oh, good. Andre. Ta Quasi mono. På typ ladda snytingar i magen på Quasi mono. Are you fucker? Oh Jesus. Ta dem bara två. Min spelning så måste vara i. Håll Alfred. Ah fuck you. Yeah, Cole, this is when you have to settle things down. Get the blood flowing back in your body and strategy. Ja, men då bränns ju hon den. Ja, om man skulle bara se den på boken, ja. Ja, för fan. Jävla sienare. It feels like you're 10 miles in the air now. Look at this hang time. Incredible. Åh, snyggt, Aladdin. Aj, Quasi! Men jag trodde vi hade något tillsammans. Ah! Fuck! Quasi! Och släpp mig, Quasi! Aj. Åh gud! Han uppskattar inte vad du gör. Nej, han hade vill ha tillbaka den stegen. Ja, för att nej, nu har, han har en ny. Det är inga problem. Men för fan, Rock, rulla inte ut! Ribta, Frans, ribta. Ribta.
victory right now. Make it into the top ladder, maybe the easy part. Once you start working on bringing that thing down, you are completely vulnerable. Oh shit, oh shit, you, oh shit! Arabisk gannat. Om du inte passar dig så köper jag en tjej och äter en katt. Arabisk gannat. Nej, alla din har skatten för helvete. Ner i fan skott. Aj! Sluta! Åh oh, gud, det är inte Quasimodo! Återigen, tack anden! Han har min back! Han har min fucking back! Anden har min back! Alberto är han som bryter koden! Fan, gå inte här! Jag fucking nitar skiten ur dig! Åh oh, gud! Du borde fan vara död där! Åh, Victor! Åh, my god! Vänta! Och nu börjar Quasimodo showa också, det är bra. Du dödar precis Hercules. Fuck you! Alltså, vad fan vill han mig? Han tyckte inte om Hercules. Nej, ja, vad fan. Jag får inte rulla ut för Quasimodo ligger i vägen. Quasimodo. Okay. Fan, Mozart ska jag göra sen. Då måste någon göra Beethoven. Jesus. Alltså den här matchen. VV klarar fan inte Disney. Nej, och jag vet inte vad Carl Alfred är för något. Han är väl något. Fucking duell! Åh oh, gud, den där duellen gick inte så bra för mig. Ut med dig! Ni får se. Aladdin! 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 Dö! Lämna den där greken i fred nu. Nej! Åh gud. Ja, så nu kommer fransman. Quasimodo, släpp den där. Han är inte Notre Dame i Frankrike. Jo. Jo. Det var därför... Du passar ju det ut. Ja, men det var ju därför jag föreslog det. Nej, det var ju för att han passade. Nej, jag sa ju det. Han är ju fransk. Vadå, är André fransk? Han är fransk. Eller han var. Ja, hans lik är fortfarande franskt. Det står det i hans ben. Made in France. Hans ben ligger på ett museum. Ja! Seger för Aladdin! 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 Quasi lugna dig. Du har fan varit den vildaste den här jävla mannen. Med fucking andens kraft. Ni såg den rädda mig när ni försökte välta ner mig. Med andens kraft.